Hallå! Hej! Ja, hej. Välkomna till en ny film som inte kommer handla om husbygge, husbilar, ditt jobb. mitt jobb, nej. Inte ditt jobb heller. Nej, men det gör du aldrig. Vi har tagit lite grann off med målning, jobb och allting för att vara med på en liten aktivitet som nyinflyttade får vara i kommunen. Ja. Så att vi är nämligen bjudna av Karlskrona kommun till en nyinflyttarträff. Ja. Och vi ska åka lite skärgårdsbåt och då tänkte jag att vi gör väl en liten film så får ni följa med lite grann och se lite grann av Karlskrona skärgård. Och vi vet inte så mycket egentligen med att vi ska åka ut med båten Gåsefjärden. Och barnen ska följa med också. Vi har fått med oss alla barn. Eller i alla fall hälften. 2. Som sagt var. Så att häng med i den här filmen så får ni se vad vi gör när vi inte grejar med hus, husbil eller jobb. Så nu kommer det en vignett. Sitt kvar! Då har vi kommit in till stan. Ja. Som de säger i Karlskrona. Ja, som du säger. Ja, men det är karlskronitiska. Ja, jag vet. Det är lite speciell dialekt här nere. Ja. Så att, men du, den här utsikten är ju inte fy skam att leka med. Nej. Den går inte av för hacke. Den kan man leva med. Man kan leva med den, ja. Nu har ju inte vi sån utsikt där vi bor just, men vi behöver inte åka speciellt långt eller till och med faktiskt gå speciellt långt från vårt hus för att få en väldigt fin utsikt. Eftersom det är inte många 100 meter ner till vattnet där vi bor. Nej. Men vi ska åka med båten som är där. Ja, Gåsefjärden där. Gåsefjärden ska vi åka med. Står du på inbjudan i alla fall? Ja, jag kan tänka mig att det är där. Ja. Där står folk där också. Ja. Det är väl inte de enda som ska åka? Nej, det var fullbokat var det. Jag bokade faktiskt ganska tidigt. Nu är det lite fusk eftersom jag har ju bott här ungefär bakom SV Scandic och bakom där är jag född. Så att jag är ju inte riktigt helt ny här men du är ju helt ny. Ja. Så att, ja, precis. Sen har ju vi haft väldigt mycket, varit här mycket i Karlskrona ju. Ja, absolut. Eftersom mina föräldrar bor här nere. Så att vi har många kompisar här nere så att men nu bor vi ju här nere och då får man åka på sån här liten tur om man anmäler sig och det gjorde vi. Ja. Så att, och det är ungefär en kvart innan båten ska gå. Så ja, lite så. Ja, så får vi se hur de kör. Ja, det blir en skärgårdstur och sen så ska vi landa vid Kastellet på Aspö. Och då får ni hänga med. Det är där vi ska spela Mordgåta bland annat. Ja. Just det. Oktober, november. Så där har Nora och jag i och för sig varit ganska mycket och jobbat just nu. Där ute och förberett. Ja, alltså, visst är det vackert. Ja. Vi tar och gör oss redo för att åka lite båt. Ja, det gör vi. Ja, så häng med, sitt kvar. Då är vi på båten. Och här borta, nu ska vi se här bakom där, jag försöker peka, där vi ligger Blekinge museum och sen ligger Grevaregården ligger där. Och allt det ni ser runt omkring här det är ju själva Trossö. Som är Karlskrona som ligger på en ö. Eller på flera öar som är utfyllt. Ja, men det var slutsålt idag. Kommer nästa båt in. Axel kommer in också. Ja, man kan klaga på den här utsikten. Det kan jag ju säga. Nu rullar vi. Ja, eller rullar. Vet jag att de vill Guppa runt. Ja. Alltså det är så vackert här så det är något ont gör det. Och sånt här väder idag så är det ju inte fy skam. Där borta är det jag född en gång i tiden älskling. Bakom holmen där. Det visste du. Ja, det har du berättat några gånger. Ja. Nu vet du det igen. Sen tror jag att du är född på BRB. Ja, jo, men jag är uppväxt där vid tills 7 års ålder. Ja.
det är mycket spel. Vi ska kunna prata lite med varandra och lära känna kanske nya kalskoniter också. Så är det där med kalskonit. Det är lite känsligt. Man är kalskonit och man är född kanske. Det där lägga bebis där och så har vi född. Man måste vara, hon säger det, kalskronit säger hon. För att vara äkta kalskronit så måste man, tror jag, vara 3 generationer. Ja, det kan vara lite sådär. Jag klarar mig. Jag själv uppvuxen på Östan. Salt är ju det som ligger där. Det är så vackert där. Och vilket väder! Galet! Har du hoppat av båten nu? Ja, jag har hoppat av båten. Titta, där har du hur det ser ut. Ja, jag har varit här. Ja, jag vet att du har varit här. Ja. Ja, Nemo, vad säger du? Nya Lyan. Det är ju i alla fall en eldstad, Nemo. Akta huvudet. Var det högsta hönset som bodde här? Ja, det var en väldigt vanlig. Han hade en eldstad också. Nu är vi på väg till batteridäck på kastellet. Vad säger du, Lena? Här är ju el, det finns ställen där det inte är el. Ja, här är det el, ja. Man får bara
långt som helst. Ja, nu får du ducka. Trappen är hopplös här. Ja. Och sen är det lågt i tak. Det var här några jag sprang och filmade för Mordgåtan. Här uppe ska vi så småningom sen spela Mordgåtan. Här uppe. I de här nischerna. På batteridäck. Ja, vi befinner oss i Donjongen, alltså det huvud. Vi kommer till restaurangen. Nu är det ingen aktivitet, men här inne har vi vår restaurang när vi spelar Mordgåta. Så här ser det ut här inne. Och här serverar de idag lite tilltugg. Och det är Snillen spekulerar som står här, eller? Vad läser ni på? Don John. Det är det huset som är framför. Det är det som kallas för det. Jag kan tycka det är ett konstigt namn, men det är så det heter. Ska du vänta på mamma, så ska du ta oss in ett utav rummen. In i mörkret. Den här har jag slagit huvudet 2 gånger. Nej, det blev inget bättre kan jag säga. Nej, jag kan undvika det. Här är det mörkt. Här ska vi ha en scen sen till Mordgåtan, ja. 2 scener är det, ja. Och sen är det då museet rakt fram där, men där ska vi inte gå in. Jag har en scen här, tror jag. Jag ska vara här i detta rummet. Jag slutar kanske, ja, jag minns inte. Jag tror jag har henne. Där inne är det mörkt. Ja, där ska det inte vara. Nej, där ska vi inte vara. Nu blev det ljust. Kan vara en fängelsehåla kanske. Ja, stäng dörren, nu gick Kim ner in där. Akta huvudet. Ska vi gå upp i nästa då, Nora? Han går raklång ner i, ja, nästan på. Men då borde jag kunna gå raklång, för du är längre än mig. Ja. Prova får du se. Det värsta som kan hända är att slå huvudet i väggen. Det ser du ju, det märker du ju. Nej, det kan du inte. Och dock inte Nemo heller, för någon pang slår han huvudet i där nu. Nej, det kan du inte. Knas. Det kan jag komma sen. Ja, det gör ont efter ett tag, gör det. Ja, mysigt när man har satt upp lyktorna här. Det är konstrunda eller något sånt här konsthelg är det på Aspö. Ja, gå in. Ja, vad fräckt. Hiskligt massa springande här, Lena, va? Och den förrädiska trappen. Ja. Och så blir det de här stolarna. Ja. Ja, detta är kaxigt. Denna vin tycker jag är för jäkla fräsig, alltså. När man ser liksom djupet på det. Ja.
Det är riktigt fräckt. Ska ni ge ner där igen? Nej, i denna trappen tänker jag. Ja, det kan vi. Vi kan gå ut där. Nej. Vi går ut på vallen här. Mm. Absolut. Nej, så. Just det var ju det. Nu står jag huvudet i den där förbaskade dörrposten igen. Så har vi tappat den också. En ducka. Jag slår huvudet i nyss. Fallrisk. Ja, det vet i 17. Det var fallrisk. Det var huvudrisk. Det du har mitt över här är det Kungsholmen. Ja. Där de spelade in Kompani Svan. Ja, det stämmer. Ja. Eller var det Kompani Fasan? Det var på om vi pratade revyn. Det var i revyn vi hade det, ja. Ja, i revyn så hette det något annat. Ja. Ja, Nora, det här kommer bli din arbetsplats nu i höst. Ska du springa runt här? Kan man muta dig? Vem mördaren är? Nora är inte mutningsbar så man får reda på vem som är mördaren. Jo då. Nej. Ska vi se om du har flyttat in någon här inne, Nemo? Flyttat in en fågel eller någonting? Hade det inte. Här är det fallrisk. Ja, det ska kanske inte gå hur långt som helst. Ja, men man måste ju titta. Ingen kommer ihåg en fegis, älskling. Va? Ja, det var där vi kommer in från båten. Ja, båten ligger ju där, ja. Precis. Men jag är det. Hon är bara halv så det är en halvtimme till. Ja, man kan sitta här om man vill. Ja, vi kan sitta. Man ska stå still. Nu ska jag stå still. Jag är färdig. Hade jag besök. En lite mindre kanon. Det är dags att ta sig till båten. Och Lena och barnen har redan gått. Alltså det är fantastiskt fint här ute. Och man ska inte klaga på vädret idag heller. Kanonväder. Så nu ska vi åka båten Gåsefjärden tillbaka till Karlskrona. Och en av de här två försvarstornen som redan var omoderna när de var färdigbyggda på 1860-talet. Men så blev det ju då 4 och en period så var det faktiskt bemannade 4. Fram till att man elektrifierade då det på 4. Så man hade ju då gasol och man hade då gas. Och så var det ju faktiskt 4-vaktarfamiljer som då bodde där ute. Så om ni har möjlighet i framtiden hoppas vi att man kan visa våra turister där ute. Så är det en otroligt vacker byggnad. Okej, den är byggd som en befästning så att ställe där man kan ställa upp kanonerna. Men det finns kvar även de här lägenheterna som de här familjen bodde i.
Först bodde de på långsidan men från... Och det är det hon sa. Det var det som var godnatt. Skarpt söderut. Så de fick ju flytta då till södersidan. Och tonen där, det är det. Tonen som du har där vid, det är ju Verkö. De här jättestora tonen. Och det är störst i Sverige, eller är det någonting jag har läst? Och då får vi tänka, jag upprepar igen, inga kameror. För att då kommer de med flygande fläng. Och laddade pickadoller säger när det där. Ja, ni får inte filma här vid, det vet ni va? Det är allvarligt, vi ska inte... Försvarsmakten. Sen har också verkstadsbyggnader. Så jag upprepar vad UNESCO sa, välbevarade byggnader, välbevarad stadsplan och befästningar. Om ni nu vet allt om de här befästningarna. Och inne på varvsområdet så har vi ju alla de här byggnaderna. Så då var vi tillbaks vid huset igen. Ja, ett Litet äventyr på havet. Ja, kan man väl säga. Ja, det var det. Nej men det var trevligt att få en guidad tur där inne och berätta lite grann om kastellets historia. Ja. Mm. Och sen så var det ju också lite guidning under båtresan. Ja. Var det olika öarna och så här. Kan vi rekommendera, är ni här i Karlskrona så alltså Karlskrona har en skärgård, det kallas ju för Sveriges trädgård och det är fullt med öar precis överallt. Ja. Och skärgårdstrafiken kör ju med olika guidade turer. Ja. Så det kan man rekommendera. Ja, det finns om man är både kortare och längre. Ja, absolut. Och det finns ju också något sånt där hop on, hop off. Så att man kan bestämma att nu går vi av här och så hoppar man på när man vill igen på en ny båt. Så är det. Ja, nu tänker vi att vi avslutar den här filmen. Det gör vi. Det är lite jobbvecka nu som kommer. Ja. Och lite mer pyssel med huset. Det har vi en hel del. Bli. Och lite med mordgåtan så ska vi jobba med på kastellet också. Ja. Så det är fullt ös. Ja, hade du tänkt på något annat? Nej, absolut inte. Nej, så är det. Snart kommer husbilen hem i alla fall. Ja, det tar ett par veckor till. Ja, snart är husbilen hemma. Ja. Men vi säger som vi brukar säga på den här kanalen. Ta hand om varandra, kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då! Hej!